Nej men hej och välkomna till en ny bokvlogg. Nu är det nästan 2 år sedan jag började med de här bokvloggarna och ungefär 1 år sedan min bok Sången från underjorden blev antagen på ett förlag. Idag kan jag äntligen visa er hur omslaget kommer att bli till boken. Och i slutet på videon kommer jag också att välja ut 10 av er tittare som kommer att få en bok hemskickad. Men innan det och innan jag faktiskt visar omslaget så tänkte jag prata lite om hur den här processen har gått till. När man blir traditionellt utgiven så är det oftast förlaget som sköter om hela omslagsdesignen. Och som författare så får man vara med och påverka lite här och var, om man har tur. Om det är ett förlag som inte styr allting in i minsta detalj. Vilket en del gör, jag vet inte hur det är i Sverige, men i alla fall i USA vet jag att det tydligen är ofta som en författare väldigt sällan får någonting att säga till om själva omslaget. Vilket är trist, och det gillar inte jag. Så därför valde jag att ta precis det motsatta hållet och fixa själva omslagsbilden själv. Och då menar jag inte att jag faktiskt satt och ritade den här bilden, för då hade det nog inte blivit så snyggt, kan jag säga. Utan jag skissade upp en idé till vad jag ville ha som omslagsbild och sen började söka efter någon som faktiskt kunde rita det. Jag kan rita helt okej. Jag kunde det förr i alla fall, men jag skulle absolut inte rita ett omslag till en av mina böcker, för då jag vill inte skjuta den i foten va? Innan den ens har kommit ut. Jag började med ett riktigt långskott, vilket var att skicka en förfrågan till James Gurney. Jag vet inte om så många vet vem det är, men han är en författare och konstnär som ligger bakom böckerna om Dinotopia. Den första boken i den serien läste jag om och om igen när jag var liten, och på senare år så har jag skaffat även de senare böckerna. Jag fattar först inte att det fanns mer än en, utan det finns ju 4 i alla fall. Det är som en bilderbok, fast inte riktigt, utan en illustrerad kort roman typ. Den är väldigt nice i alla fall, och jag har alltid tyckt om den här stilen som han ritar i. Eller som en målare. Så det hade varit väldigt kul om han ville göra det. Jag visste ju att det var ungefär 99% chans att han skulle antingen tacka nej, eller vara 3 gånger dyrare än vad jag skulle ha råd med, eller bara inte svara. Och vet ni vad? Jag fick helt rätt. Han svarade inte alls. Topp grät på den alltså. Så efter det så började jag söka efter lite mer realistiska alternativ. Och det gjorde jag framförallt på en hemsida som heter Artstation. Där det finns mängder med olika konstnärer som gör bilder och illustrationer till allt möjligt. Efter många förfrågningar fram och tillbaka så hittade jag till slut en illustratör som jag tyckte hade en riktigt bra stil som jag trodde skulle passa bra till omslaget. Och det var en fransk illustratör som heter Nino Israel. Som ni ser så ritar han mest drakar och monster och riddare, vilket inte direkt passar in i Sången från underjorden. Men han hade också en del landskapsbilder där man kunde få en känsla för hur ett omslag till min bok skulle se ut. Så jag skickade alla mina anteckningar till honom och ett par veckor sedan fick jag tillbaka resultatet. Och det blir ganska snyggt, om man får säga det själv. Sången från underjorden handlar om de 2 äventyrarna James och Matilda som ger sig av till Himalaya för att leta efter den underjordiska staden Agartha. Och här har vi då båda huvudpersonerna och deras följeslagare framför porten till underjorden. Kolla! Fan vad snyggt! Men ett bokomslag är ju inte bara en bild, utan det är också text. Och det kan vi inte bara slänga på lite hur som helst, bara sådär, lite vit text i Comic Sans eller någonting. Vill jag inte ha på min bok. Utan det behöver göras av folk som vet vad de sysslar med, som inte använder Photoshop Elements som en annan. Och till den här delen av omslagsdesignen så har förlaget stått för i princip hela arbetet. Men jag har varit med och gett synpunkter och förslag på vad som kan förbättras. Och även det blir jag riktigt nöjd med. Ett sånt här omslag går igenom många olika steg, och för varje steg så förfinas omslagsdesignen mer och mer. I början så handlar det mest om att hitta rätt känsla för omslaget. Dels utifrån själva designerns tankar och utifrån mina tankar som författare. Det ni ser här är de allra första utkasten med lite olika exempelfonts. Jag tyckte inte riktigt att någon av de här passade så bra, så efter lite mer omarbetning så hamnade vi i en font som heter Orpheus, som jag tycker är betydligt snyggare. I nästa steg så gäller det att hitta rätt färg till texten, vilket är klurigare än det låter. Man kan inte bara ta så här att "Åh, jag gillar grönt, det tar vi." Det är en fin färg. Det kanske är en fin färg, men det kanske ser pissigt ut på omslaget, då kan man inte ha den här. För man måste hitta någonting som matchar bakgrunden men ändå inte smälter in för mycket. Det måste sticka ut, men det måste kännas som att det hör hemma i bilden. In i det sista så stod det mellan de här 3 versionerna. En med vit text som visserligen sticker ut en del, men eftersom det redan fanns mycket vitt i bilden, särskilt här uppe runt texten, så blev det tyvärr inte optimalt. Den här lila kan vara min favorit, och jag gillar hur det matchar det lila glowet ifrån spirorna. Men det blir tyvärr lite svårläst, särskilt i en liten thumbnail, vilket ju är det första intrycket många kommer att få av omslaget om de ser boken på Adlibris eller liknande. Och att få ett bra första intryck där är väldigt viktigt, för ser man något som bara ser ut som något tråkigt som inte sticker ut, så kanske man inte
ens går in och läser vad boken handlar om. Och det är ju trist. Och slutligen så har vi versionen som det landade i, nämligen en med guldtext. Här sticker texten verkligen ut från bakgrunden och jag tror att det kommer bli ännu snyggare i fysisk form. För texten kommer ha en sån här, en guldfoliering, den där silvra, men alltså en sån här glansig text kommer det vara. Och det kommer nog bli riktigt snyggt, särskilt mot den här ganska blå bakgrunden. Här kan man också se att vi tonade ner en del av detaljerna, som det här glowet bakom texten som nu är svagare. Och de här lite överdrivna dammkornen, de är borttagna. Likaså en del av detaljerna i själva titeltexten. Jag tror att det både blir mer lättläst och att det ger en lite mer stilren look till boken. Så det inte är fullt med detaljer överallt, utan man får faktiskt se själva bakgrundsbilden ordentligt. Som sagt så är jag faktiskt väldigt nöjd med hur det här blev och jag längtar verkligen efter att faktiskt få hålla boken i min hand på redigt. Den är på väg till tryckeriet nu och om ett par veckor så kommer jag att få hem de första exemplaren. Och i slutet på maj så kommer boken att släppas också. Men det exakta släppdatumet det kommer jag gå ut med i nästa vlogg. Innan vi slutar för idag så har jag en till sak att avslöja, eller prata mer om för jag avslöjade redan i början. Nämligen att jag kommer välja ut 10 av er tittare som kommer att få hem ett recensionsexemplar. Helt gratis. Så vill du få läsa min bok och recensera den innan den som släppts i handen så kan du skicka ett mail eller ett meddelande på vår Facebook-sida, Twitter, Patreon, alltså vad du än kan få tag i oss. Mailadressen finns länkad i beskrivningen. Det finns länkar till allt annat där också. Och det viktiga för mig där är ju vem du är, alltså din adress som man kan skicka boken till dig och var du tänker lägga ut recensionen, om du är på Goodreads eller någon annanstans. Det enda motkravet är att man 1. Läser boken, rätt viktigt. 2. Skriva recensionen, antingen på Goodreads eller Adlibris eller någon liknande näthandel där man kan köpa boken. Och 3. Skicka recensionen till mig så jag kan se den. Och nej, du behöver inte ge boken 5 av 5 bara för att jag har skickat den till dig, även om jag såklart inte klagar på bara recensioner. Utan skriv det du faktiskt tycker. Sen kan det vara 2 meningar eller 2 sidor, det funkar vilket som. Så ja, är du intresserad av att läsa och recensera min bok innan den släpps i handen så är det bara att skicka ett mail eller ett meddelande till mig. Så kanske just du blir en av dem jag väljer ut, som man brukar säga. Som de säger på typ så här mjölkpaketen bara, vill du ha en Calvin t-shirt? Skriv 14 sidor om varför du förtjänar det. Ni behöver inte göra det. Skriv bara adress och var du tänker lägga ut recensionen. Det räcker. Behöver inte göra något sånt trams. Men ja, det var allt för idag. Vi ses om några veckor i nästa bokvlogg. Jag har inte läst den här än förresten. Jag köpte den för en månad sedan eller 2. Men min att läsa hög är ju 300 böcker hög. Så att det har lite annat att gå igenom först. Jag kan sluta när jag vill, jag lovar.